Vittnesförhör med Inge Morelius, Jörgen Andlad leder. Ja, Inge, du befann dig i Stockholm City fredagen den 28 februari 1986. Och det är då åt sina vittnen till hur statsministern blev mördad. Var befann du dig någonstans? Jag stod på Tunnelgatan. Riktning med nosen på bilen vänd mot Sveavägen. Du satt i bilen alltså? Jag satt i bilen. Mm. Ska vi ta upp en karta här? Kan vi kanske visa var? Den skuggade biten där, det är alltså Sveavägen. Och sen ser du Tunnelgatan där Jerker kommer upp. Var någonstans stod du då ungefär? Nu ska vi se. Jag stod något längre ner. Ska vi säga en 10 meter från övergångsstället ungefär där. 10 meter från övergångsstället? Ja, någonting sånt där. Jag stod så att avkännaren så att säga för lyserna ute på Sveavägen och Tunnelgatan kände av bilen så att det slog om hela tiden. Ja, det är sånt där lyser som reagerar på någonting i marken som man kör. Precis. En 10 meter ifrån övergångsstället där? Ungefär. Mm. Stod någon bil framför din bil eller? Nej. Och skälet till att du stod här, vilket var det? Skälet var att min fästmö och kamrater till mig skulle hämta pengar vid bankomaten. Mm. Korsningen Tunnelgatan så är det. Det är på andra sidan gatan, ja, där det var. Precis. Hur många var ni i bilen? Ja, vi var 4 med mig. 4 med dig i bilen. När ungefär kom du till platsen, vet du? Ja, det är svårt att säga exakt, men låt oss säga 23:15 någonstans. Mm. Kan du böja dig lite framåt så låter det bättre. Ja, visst. Jag lämnar alla passagerarna i bilen så du sitter ensam under lång tid. Jag släppte dem på den sidan vid bankomaten så att säga, för att de skulle hämta ut pengar. Mm. Och sen så gjorde jag en utsväng och ställde mig med nosen mot. Alltså du kom med från västerifrån så att säga? Jag kom, ja just det, jag kom, ska vi säga, söderifrån. Där ja. Och svängde vänster in på Tunnelgatan. Mm. Och släppte dem precis vid bankomaten, körde ner ett par meter, gjorde en U-sväng. Mm. Och ställde mig med nosen mot Sveavägen. Mm. Och jag försökte att ställa mig, jag visste ju om att jag stod dumt, så att jag försökte ställa mig lite bakåt så att folk skulle komma förbi utan att det uppstod allt för mycket problem. Mm. Och kan du då berätta vad du ser när du sitter där och väntar på dina passagerare? Ja, jag sitter och väntar och jag ser en man som står vid Dekorimas skyltfönster. Han står inte direkt vid avfasningen utan han står, ska vi säga, ja, det är svårt att uppskatta i meter, men säg ett par tre meter ner, någonstans mellan ingången till Dekorima och avfasningen på fönstret. Om jag pekar där? Ja, någonstans. Jag kan inte säga exakt, det har gått 3 år och 4 månader. Ja, ja, ja. Du ser en kille som står där, en person som står där, och vad ser du mer? Ja, jag håller uppsikt runt om för att eventuellt att få flytta bilen, men jag håller honom så att säga i ögonvrån och jag ser det går 5-6 personer kommer söderifrån och går norrut och passerar honom. Och säg 10-15, kanske 20 sekunder senare kommer en man och en kvinna. Och kvinnan går något framför mannen. Och ungefär när de kommer upp till avfasningen, hörnan så att säga. De kommer alltså norrifrån? De kommer norrifrån, nerifrån Vännergren om man säger. Mm. Och då går den här mannen som står vid fönstret, han går upp bakom dem och kommer lite grann på utsidan om dem mot
själva Sveavägen. Och går upp bakom, lägger vänster hand på mannens axel, tar upp handen ur fickan och det smäller två skott i ganska snabb följd. Och mannen, ja, han mer eller mindre slungas väl i backen. Och kvinnan, hon stannar upp, och mannen som sköt, han tar ett par steg bakåt. Sakta tar han ner handen ut med sidan. Och han gör det väldigt lugnt, och jag förstår att håller jag inte honom med blicken nu, så, för jag räknar ju med att massor med folk skulle strömma till, så kommer han att försvinna i vinden, så att säga. Så att jag håller honom med blicken, och han för ner armen, han tar ett par steg bakåt från kroppen. Kvinnan börjar ropa på hjälp. Jag hör inte vad hon ropar, men jag förstår att hon ropar på hjälp. Hon tar ett par steg framåt och böjer sig ner. Då går mannen som har skjutit, han tar ett par steg, ska vi säga då, söderut upp mot Kungsgatan sett, och tittar igen. Han stoppar handen i fickan och går sen sakta runt paret. Han går neråt mot, ja, norrut blir det, tillbaks och rundar mannen som ligger på gatan och kvinnan som står på knä vid mannen. Och sen så sakta, han springer inte, han, ja, bästa ordet jag kan hitta, det är lunka, det är någon mellanting mellan jogga och gå. Och så försvinner han in i gränden. När du säger gränden, menar du då? Alltså? Då menar jag tunnelgatan. Såg de mannen hade något vapen? Det där är svårt att säga om det är en efterkonstruktion utav mig med minnet, men jag såg klart och tydligt två mynningsflammor, ja. Två mynningsflammor? Ja. Ja. Var det lång tid mellan, eller hur lång tid ungefär var det mellan de här mynningsflammorna eller skotten? Det var väldigt kort tid. Han kramade av två skott med en gång. Det sa pang, pang. Låt oss säga en och en halv sekund mellan skotten. Mm. På sin höjd. Mm. Hur upplevde du själva förfaringssättet? Vilken var din första reaktion? Ja, det var slakt. Slakt? Det var en avrättning. Det var... det var ingenting som begicks med, ja, i stundens hetta eller någonting, utan det här var väldigt överlagt. Och han går fram, lägger sin vänstra hand på hans axel, han lyfter vapnet mot hans rygg, han drar honom bakåt, som jag uppfattar det. Och han kramar av två skott mot hans rygg, som jag såg det från den vinkeln. Nu har jag förstått att det var bara ett skott som gick igenom honom. Mm, men du fick uppfattningen att båda skotten var riktade mot samma person? Som jag såg det hela från den platsen där jag satt, så såg det ut som om bägge mynningsflammorna gick i hans rygg, ja. Hur långt avstånd kan det vara ungefär från den plats där du var till den här gärningen utspelades? Ja, det är svårt att uppskatta, men någonstans mellan 40 och 50, 55 meter. Jag har svårt för att svara på det. Hade du en tydlig bild av händelseförloppet? Jag hade väl en tydlig bild av händelseförloppet, det kan man väl säga, men jag såg ju inga ansiktsuttryck, eller jag såg inga ansikten, utan det var ju, för det första hade jag ju så att säga motljus från Dekorimas skyltfönster. Och sen var det ju, ja, det var ju på kvällen, sent på kvällen, så att det var skumt, som jag uppfattade.
Du säger att mannen kommer fram och lägger vänstra armen på, som du vet, i Olof Palmes axel. Var har han då den högra handen? Den högra handen han tar alltså den vänstra handen på Olof Palmes vänstra axel, och i samma stund så tar han upp handen, som jag förstår, ur fickan och höjer den och skjuter. Så det är ett mycket snabbt händelseförlopp. Det gick väldigt fort. Mm. Och sen efteråt, när stoppar han tillbaka, du sa att han stoppade tillbaka vapnet i fickan. Han... Eller vapnet har jag inte sagt, men han stoppade handen i fickan igen. Han tar ett eller två steg bakåt och iakttar sitt offer, det vill säga Olof Palme. Och om jag minns rätt så stoppar han handen i fickan vid... Nej, först för han ner handen och håller den ut med kroppen. Mm. Sen för han handen till fickan. Mm. Och du säger att han står och iakttar Olof Palme. Var ungefär står han då? Han står... På långt avstånd ifrån Olof Palme? Ja... Det är också svårt att säga från den platsen där jag står. Men... en och en halv meter. Mm. Ungefär hur lång stund tror du att han stod och tittade på? Det är också svårt att säga, men någonstans mellan 5 och 15 sekunder. Jag var klart upprörd vid tillfället, så att jag har nog lite svårt att säga exakt tidsmässigt. Mm. Vet du vad Lisbeth Palme, vad hon befann sig vid det tillfället när han stod och tittade på Olof Palme? Ja, hon, i och med att han går bak, om jag inte minns fel nu, så när han kliver bak så tittar hon på honom, och sen så, ska vi säga, springer hon fram eller tar ett par snabba steg fram och knäböjer vid sin man. Mm. Så du fick en känsla av att Lisbeth Palme och den här mannen hade ögonkontakt? Ja, oh ja, det hade de. En lång stund. En lång stund. Det vill säga... Ja. Inom loppet av de här sekunderna det tog. Mm. Men de såg varandra, det är ingen tvekan om den saken. Och sen går mannen in mot gränden och börjar lunka, som du tycker. Börjar lunka på en gång eller går han först? Eller? Han går först sakta. Om vi säger norrut är bakåt, så går han sakta bakåt, rundar Olof Palme, och sakta börjar han springa, lunka, jogga. Det är svårt att beskriva hans sätt att röra sig. Ja, han har sagt lunka av det. Ja, jo, jag tror att det är det närmaste jag kan komma. Mm. Och sen, du satt och iakttog det här händelseförloppet, och jag antar att mannen försvann i din synbild. Han försvann ju någonstans in i gränden. Du vet inte hur långt innan ungefär? Idag har jag väldigt svårt att säga det. Mm. Det, jag törs inte uttala mig. Nej. Vad gjorde du sen? När jag sa att jag hade förlorat mannen ur synbild? Ja... En massa människor kom ju tillströmmandes, och jag hade min fästmö fortfarande ute vid bankomaten, eller rättare sagt, hon var på väg mot bilen. Och jag ser att folk springer fram mot platsen, en taxi kör fram, och det kommer, om jag inte minns fel, en ung tjej som springer fram och försöker hjälpa mannen som ligger på gatan. Mm. Och det blev väldigt mycket folk på platsen, och ambulans kom väldigt fort. Mm. Och polis kom också väldigt snabbt till platsen. Hur lång tid kan det ha tagit innan polisen kom? Ja, ett par tre minuter på sin höjd. Mm. Och likadant var det, om jag inte minns fel, så var ambulansen där före polisen. Mm. Det ska jag låta vara osagt. Mm. Och den här tiden, då satt du fortfarande iakttog händelseförloppet? Ja, då hade väl vi börjat tala med varandra i bilen också. Då hade väl det värsta av
spänningen släppt och kom, så att säga. Den bedövande chocken. Såg de ytterligare någon person? Gick in eller sprang in på tunnelbanan? Nej. Jag såg ingen person som sprang in. Utöver? I gränden. Ja. När det här inträffade då så har du beskrivit tre personer som är med i händelseförloppet. Såg du någon annan person utöver de här tre? Runt om i en radie av, låt oss säga, 5-10 meter, det är också svårt för mig att bedöma avståndet, så fanns det ingen. Det fanns inte. Jag såg ingen och jag stod så dumt till med bilen, jag var orolig för p-böter och så vidare och så vidare, så att jag höll, försökte hålla uppsikt och ville heller inte stoppa trafiken. Nej. Men ja, jag höll uppsikt och jag såg ingen. Jag höll uppsikt bakåt, jag höll uppsikt åt sidan, jag höll uppsikt rakt fram. Men jag såg ingen. Du såg ingen på andra sidan. Såg du någon person i närheten av din bil? Nej, inte mer än min fästmö som stod i bankomat. Om du skulle ha stått någon person i korsningen, kan du säga det? I korsningen? Ja, jag såg ju folk där som stod vid rödlyset med bilar. Ja, men inte några promenerande. Och inga personer som stod stilla i korsningen? Nej. Nej. Och heller inte på andra sidan Sveavägen. Nej. Varken vid tunnelbanan eller vid Dekorima. Mer än de tre. Och den här gärningsmannen då? Fick du en uppfattning om hur han var klädd, hur han såg ut? Gammal han var? Han hade, som jag uppfattade från där jag satt, så hade han en stickad mössa som var neddragen över huvudet, typ Jack Nicholson typ. Han var neddragen så att, ja, över hela gässan så att säga, och brett uppvikt. Runt om. Jack Nicholson, det är skådespelaren som... Ja, från Gökboet och... Det här var mentalpatient. Ja, precis. Mm. Men att mössan var brett uppvikt. Mm. Så uppfattade jag det hela. Och han hade en... Parkas liknande rockjacka, vad man nu kallar det för något. Men det fanns ingen capuchon. Det kan ha varit en... halvlång täckjacka, den slutade, som jag uppfattade, så slutade den någonstans på låret ovanför knäna. Vad det gäller byxor och skor så är jag inte alls säker. Färgen på jackan nu? Mörk. Mörk, det är rätt, du kan säga. Och likadant mössan. Mannen gav ett mörkt intryck? Ja. När det gäller klädseln. Du såg inte mannen i ansiktet? Nej, det fanns ingen möjlighet från det avståndet. Nej. Och med det ljuset. Ja, vi ska återgå lite grann till händelseförloppet här då, till den här mannen som ligger någonstans i närheten av avfasningen där vid Dekorima. Hur lång tid iakttar du den personen innan så att säga, han går fram och avfasar den här skotten? Ja, det är svårt att ge en exakt tidangivelse, men jag skulle tippa att jag ser honom där ett par, tre minuter innan skottet kommer. Jag har alltså släppt tre personer i bankomat och de ska hämta ut pengar och säga att det tar mig en 10-15 sekunder efter jag har släppt av dem vid trottoaren och snurrar runt och jag står parkerad på andra sidan. Jag är väl lite osäker idag om jag såg när han kom och ställde sig där. Men jag såg att han, jag minns att han tittade in genom skyltfönstret. Jag såg också att han vände sig om och han stod still. Och som jag sa, jag satt inte och stirrade på honom. Men däremot fick jag en känsla av att han väntade på någon, eller jag fick en känsla av att någonting var i görningen. Det sa jag också till mina kamrater när de steg in i baksätet på min bil. Jag sa,
någonting om, jag bad dem observera honom också. Jag sa det, titta på killen som står där uppe, någonting i aningen, någonting. Mm. Det var på gång. Det här var ju en känsla jag hade och i och med det så såg jag ju henne. Ja, det är ju 3,5 år sedan det här, ungefär 3,5 år sedan det här skedde. Och det hördes ju då ett par gånger i anslutning till mordet. Ja. Jag tror att vi måste ta och friska upp minnet lite grann av vad du sa då. Du sa vid det första egentliga förhöret som hölls den 14 i tredje, det är på sidan 357 i 3-2, siffrorna 19-22. Vilken sida var det? 357. Nej, 359 står. Då ska vi skriva den här mannen i första gången du gör det till polisen, så säger du att det står mitt på sidan. Han stod på Sveavägen. Han stod vid kåken, hörde han Sveavägen, Tunnelgatan. Han kom inte från Sveavägen utan jag uppfattade honom som han stod där. Jag är inte helt säker på den uppgiften. Men jag uppfattade som att han kom. Han stod där redan när jag satt i bilen och när paret kom så gick han ut från väggen vid upp bakom. Jag uppfattade som han stod. Men efteråt så uppfattade jag som han måste ha stått och väntat. Mm. Det låter inte som du har iakttagit honom under ett par tre minuter innan. Nej, men det var ju som jag sa, jag satt inte och stirrade på mannen. Nej. Utan han fanns ju i blickfånget, men jag uppfattade honom innan skotten kom, så att säga. Mm. Och det är svårt för mig att avgöra hur länge jag så att säga har suttit och tittat på honom. Det är svårt att avgöra också så här pass lång tid efter och redan då. Jag menar, jag väntade mig ju inte att han skulle skjuta ner en människa. Nej, tidigare. Det är alltid svårt att komma ihåg som vittne. Det är samma förhör på sidan 365. Så säger du en bit ner på sidan. Men han såg, när jag observerade honom, det var strax innan, bara precis sekunderna innan mannen och kvinnan kommer, det vill säga far Palme. Ja. Så där skulle jag ge honom bara några sekunder. Jo, det är som jag sa redan inledningsvis, va? Jag kan inte... Jag kan ha en fel minnesbild av hur pass länge jag observerade honom. Jag observerade honom, som jag ser det idag, innan paret Palme kom. Och han fanns där när de här människorna gick norrut. Mm. Den här gruppen av människor. Ja, alltså, hur lång tid det sen är har gått. Mm. Det har jag väldigt svårt för att ta. Mm. Ja, du kan inte säga hur lång tid du har jagt om det. Nej, du bad mig uppskatta och... Jag vet. Jag kan säga rent allmänt att de förhör polisen haft med det där handlar alltså om du knyter an till den här gruppen och det skulle ta 10-15 sekunder eller 15 sekunder. Det låter nog ganska rimligt, tycker jag. Jag måste fråga dig, har du läst den här boken? Jag har läst den, ja. Och författaren har väl haft många samtal med dig. Det är bok av Thomas Kanger, mordet på Olof Palme. Vi har suttit och pratat väldigt mycket och det stämmer bra. Och han påstår i den här boken, utan att lägga det i din mun, att du skulle ha iakttagit mördaren 3-4 minuter. Och det är första gången jag ser den uppgiften förut. Ja. Kan det vara så att du nu idag så att säga har influerats av de samtal du med författaren? Nej, jag tror nog att vi sitter, och det var ju som jag sa till Thomas redan då, att det hade ju gått lång tid redan då när vi talade vid. Att det här är ju svårt för mig att uppskatta. Och men som nu när jag tänker tillbaks på det, så uppfattar jag det som betydligt längre tid. Mm.
att jag satt och iakttog honom. Mm. Men samtidigt så ligger det sakens natur att de uppgifter du lämnar i med din nära anslutning till mordet, att det är väl de... Den inställningen du har. De är nog mer korrekta än de jag har möjlighet att lämna idag. Ja. Ja, det är klart, just det. Försvaret, Dan Lindros. Tack. Ja. Du sitter i bilen då tydligen efter att släppa av din bäst och de andra personerna. Stämmer det. Och ja, du har liksom ingenting att göra då tydligen. Nej, jag sitter ju där och avvaktar på att de ska stiga in i bilen så att vi får åka hem. Och sen ser du den här mannen då vid avfasning med dekorima, eller kanske lite grann? Ja, jag vill nog ha det till att han satt stod lite längre ner. Mm. Var det något speciellt som gjorde att du tittade på den här? Ja, det var det jag försökte förklara lite grann tidigare. Han stod och väntade på något. Mm. Att du tittade just åt det hållet, du kunde ju titta på det andra hållet också naturligtvis. Jo, jag hade ju ögonen runt om så att säga. Mm. Jag sa inte att jag satt och stirrade på honom, utan jag satt och tittade runt och jag såg mannen ifrån. Och nu säger du att det, du tror att det är ett par, tre minuter som du ser mannen där vid dekorin innan det börjar hända någonting. Det är naturligtvis en uppskattning, men det innebär ju att det är en ganska lång stund som mannen står där. Ja, det är svårt, som jag sa tidigare också, för mig att uppskatta tiden jag stod där. Det var tre människor som skulle hämta ut pengar från en bankomat. Och jag vet att jag hade hunnit vända bilen och står parkerad och jag såg att den första människan, första av mina passagerare, var framme vid bankomaten men hade inte börjat knappa så att säga på den utan stod och letade efter. Det där var bankomaten. Då hade jag alltså hunnit parkera bilen. Mm. Eller stämmer. Din festmus uttag här på bankomaten, det ska vara 23:18. Stämmer nog bra det. Och enligt uppgift så är det rum, mordet rum 23:21. Så att du har stått där tydligen, kan det vara då 3-4 minuter innan mordet äger rum? Som hon har förklarat för mig så trycker hon in den här klarknappen så att säga på bankomaten i samma veva som hon hör skotten. Så. Det finns en uppgift om att kvittot skulle stå 23:18. Det stämmer bra det. Och det lämnade vi över på måndag tror jag det var eftermiddag. Mm. Så det var polisen. Men om vi bortser från det, din egen uppskattning, hur lång tid tror du att det tar från det att du blir ensam i bilen till dess att skotten faller? Ja, det var som jag sa tidigare. Jag tror att det kan ha tagit uppskattningsvis 2-3 minuter. Jag har svårt att, jag förstår det, att svara på den frågan exakt. Men såg du mannen där i hörnan med dekorima på en gång när du hade blivit ensam i bilen? Ja, det är den minnesbilden som är lite luddig så här pass långt efteråt. Men som jag uppfattar saken idag så vill jag nog ha det till att jag såg honom ganska så exakt efter det att jag har ställt bilen. Mm. Och sen säger du att sen kommer ju mockarna Palme. Ja, du vet ju inte att det är de då, men de kommer i alla fall och passerar då förbi dekorima. Avfasningen där och går framåt. Hur går de i förhållande till varandra? Hon går på hans högersida, snett framför, om jag inte misstar mig. Och säg att det rör sig om
ett och ett halvt steg framför. Så att de har fortfarande, så att säga, kontakt med varann. Höll de varandra under arm? Det där är en luddig minnesbild, men jag tror att de höll varann under armen strax innan, men att hon släppte honom och tog ett par steg. Ett par längre steg i honom, men det ska jag låta vara osäkert. Jag är väldigt osäker på den uppgiften. Mm. Men du säger sedan att du ser skott, så ser du Palme sjunka ner? Ja. Och vad är då fru Palme i det läget? Kan du säga? Fru Palme står upp ett och ett halvt steg ifrån sin man. Och han hinner hamna på gatan liggandes innan hon går fram mot honom. Ja, det har funnits uppgifter här tidigare målet att han faller ner och hon också dras ner. Nej. Det är inte, nej. Det är inte din uppfattning. Hon stod kvar och som jag uppfattade, jag hörde inte vad hon skrek, men jag förstod att hon ropade på hjälp och sen tar hon ett eller två steg framåt och knäböjer vid sin man. Hur länge är hon i knäböjande ställning? Har du något begrepp om det? Ja, ända tills mannen som sköt försvann. Kom det några andra personer till stället när hon, när Olof Palme ligger där och hon är i knäböjande ställning? Ja, det gjorde det, men inte förrän mannen som sköt hade försvunnit, som jag förstår. Det är lite grann osäker om han hade redan hunnit in i gränden eller om han bara hade hunnit runda dem, så att säga. Där är jag lite osäker i dem. Men runda, de menar du att han då har passerat, att han har kommit närmare själva körbanan? Han står mot körbanan, har Olof Palme liggandes framför sig, har Lisbeth Palme till, snett till höger om sig, ståendes. Han tar ett eller två steg upp och han går sedan runt paret norrut och rundar och går sen snett upp runt Palme, så att säga, och in i gränden. Det där att man skulle ha rundat makarna Palme, det är för mig en ny uppgift. Jag har inte sett det någonstans. Har du sagt någonting om det till polisen? Om jag inte misstår mig så tog vi upp det även vid rekonstruktionen, ja. Han klev alltså inte över Olof Palme. Förlåt? Han klev alltså inte över Olof Palme. Fortsatt förhör med Inge Morelius, advokat i Eros. Varför? Ja, du säger att du tyckte det här var ett iskallt förfarande från mannens sida. Mycket. Mycket. Så att förfallet att vara en person som hade erfarenhet av att skjuta, så visste man gjorde, så att säga. Ja, det var min absoluta känsla vid tillfället och är även idag, ja. Det var ingen vettvilling eller din bedömning som en galen människa som var ute och sköt på det här sättet? Galen måste han ju ha varit om han tar livet av en människa, va? Men han gjorde det inte i någon form av, vad ska man kalla det? Att han bara får för sig att han ska gå fram och skjuta. Ja, det hänför mig till sidan 308 här i 3-2. Den 80. Och där är du hörd, det är upptaget på band. Och där står det här mitt på sidan, det var slakt, helt iskallt. Det förstod jag med en gång. Det var inte någon jävla galning som var ute och sköt vem som helst, utan han stod helt klart och väntade i dörr bakom och han tog tid på sig. Det var fruktansvärt lugnt. Där har du ju sagt att det var inte någon jävla galning, utan det här var ett
medvetet planerad historia, övertänkt situation? Han visste att han skulle skjuta människan i fråga, ja. Det var, han gick klart och tydligt upp bakom, la handen på vänster axel, lyfte upp sitt vapen och sköt. Ja, det var en avrättning. Och beträffande klädseln här, du talade om jacka. Var det, kan du säga om det var en rock eller om det var en jacka som man hade? Jag vill beskriva det som en typ parkas eller en halvlång täckjacka någonstans ner på låret gick den. Ovanför knät i alla fall. Det är svårt för mig att, som jag satt och med motljus, att avgöra exakt vad det var för typ av jacka. Men jag uppfattade det som en typ parkas. Och just det, jag tänkte fråga. Du sitter liksom lite grann i uppförsbacke i bilen där, va? Det gör jag. Och hur tycker du att belysningen var i hörnan här? Sett från din... Ja, från min sida sett var den ju ganska dålig eftersom, som jag sa tidigare, jag får ju motljus från Dekorimas skjutfönster. Mm. Personerna som du ser, blir det mera som silhuetter då du ser? Nej, det är väl lite grann att ta i. Men jag kan ju inte urskilja några exakta detaljer. Jag kan inte urskilja ansikte, jag kan inte urskilja om det är knappar eller dragkedja i jackan, rocken. Jag kan inte urskilja om vad det är för färg på mössan. Men jag kan se klart och tydligt att han har en mössa på sig. Färgen kan du inte uttala om? Nej. Det var mörkt. Som jag uppfattade var det en mörk, samma med jackan, rocken, parkasen. Så färgen på den här parkasen som du säger, vad kan det vara? Mörk. Mörk. Närmare vill jag närmare, inte. Närmare kan du inte. Nej, kan det borde fel. Ja, skift. Advokat Ekman har några. Varsågod, advokat Ekman. Jag fick inte klart för mig hur pass långt upp på Sveavägen ser du med mannen och kvinnan som sen visar sig med makarna Palme första gången de kommer på honom. Nej, jag ser ju dem när de kommer. Min minnesbild är att de är väl... ungefär jämnhöjd med... jag har svårt att... Jämnhöjd med vad uppfattar jag? Jämnhöjd med den mannen som ser det mer än skönt. Jaha, du lägger inte märke till dem tidigare? Jag ska låta det vara osagt. Det finns väl i... Den här gruppen på 5-6 personer som du ser går åt motsatt håll, alltså norrut, Sveavägen. Det är på östra sidan förmodligen du menar? Alltså på samma sida som... Det är på samma sida. De går förbi mannen som står vid skyltfönstret. Ja. Men hur förhåller det sig tidsmässigt när de passerar den här mannen du talar om och sen makarna Palme passerar dem går till motsatt? Ja, jag är väldigt osäker nu och jag var det, om jag inte misstar mig, när jag pratade med polisen om det. Men någonstans mellan 5 och 15 sekunder, det är svårt att behålla någon form av känsla för tid om man inte sitter och tittar på klockan exakt hela tiden. Men du har i vart fall inte sett dem mötas? Den här gruppen och paret Palme? Ja. Nej. Men 50-15 sekunder bör det ha passerat emellan? Det tycker jag att det bör ha gjort. Jag uppfattar det så att när du först ser makarna Palme så säger du att kvinnan, alltså Lisbeth Palme, går ett och ett halvt steg snett framför, eller så? Som jag sa då så är jag lite osäker på den uppgiften. Min minnesbild är nog snarare att när jag först upptäcker dem så går de bredvid varandra, men att hon ungefär i samma veva tar ett steg eller ett par snabba steg ifrån honom, så att det skiljer kanske ett och ett halvt. Normal steg från sin man. Från honom, men åt vilket håll då? Framåt, bakåt eller åt sidan? Ja, framåt. Framåt.
Hur långt går de sen då innan skotten smäller? Ja, det smäller väl strax efteråt. Det är svårt att avgöra. De hur kommer det sig då att, när du sen beskriver det nästa fas, då säger du ju att Olof Palme befinner sig ett till två steg framför Lisbeth Palme? Ja, då har vi nog missförstått varandra, eller också har du jag sagt fel. Du säger att Lisbeth Palme går framåt Olof Palme när han faller. Lisbeth Palme går och Olof Palme går upp mot Kungsgatan. Lisbeth Palme släpper kontakten med sin man, tar ett par snabba steg och är ett och ett halvt steg framför Olof upp mot Kungsgatan sett. Mm. Så har jag fattat. Och där... Missförstod jag dig nu eller? Nej, så har jag fattat dig också. Ja, precis så sa jag. Alltså att Palme är... Olof är alltså bakom Lisbeth. Mm. Men sen då? Den smäller ju skotten. Vad händer då? Ja, Palme faller och hon stannar upp. Och vänder sig om och hon skriker, ropar på hjälp som jag förstår. Och hon är väl upprörd förstås. Jaha, du påstår att hon vänder sig om och går något steg. Hon går ju tillbaks så småningom. Först stannar hon upp. Vänder sig om. Hon vrider på huvudet eller vänder sig om helt. Det ska låta vara osagt. Och så småningom så går hon bak och knäböjer vid sin man. Va? Eller ja, går ner på huk. Eller vilket förfarande hon har. Det... Ja, då förstår jag bättre hur det går upp. Sen bara fråga dig. På vilken sida av Tunnelgatan försvinner den här mannen? Som du uppfattar har skjutit? På den norra eller södra sidan? Eller mitt i? Jaha, du menar in i gränden? Ja. Ja, han försvinner väl via infasningen och försvinner ur mitt blickfång någonstans in i. Om han springer mitt i gränden eller om han springer vid husväggen eller vid bodarna. Det... Ja, är ni närheten av Dekorimas skyltfönster eller är han på andra sidan? Nej, han är mer mot Dekorima. Mer mot Dekorima, den norra sidan så att säga. Ja, just det. Ja. Jaha, tack. Det är rättens ordförande. Då ska jag i alla fall be dig att du berättar en gång till hur dina intryck var från det att du såg makarna Palme först och vad som händer sen. Vill du berätta allting? Och jag tänker då särskilt på när handen lades på och hur makarna Palme då befann sig i varandras förhållande till varandra. Ja, makarna Palme så att säga släpper väl närkontakten om vi säger som så med varann ungefär i jämnhöjd med mannen eller kanske vid avfasningen. Mannen lämnar fönstret, går upp bakom Olof, lägger sin vänstra hand på hans axel, lyfter armen mot hans rygg. Det smäller två skott, jag ser två mynningsflammor. Olof stannar upp när mördaren lägger handen på hans axel. Och två skott smäller, mynningsflammorna som jag uppfattar där jag satt gick rakt in i ryggen. Och Lisbeth hon ropar på hjälp. Först blir det alldeles lugnt och sen ropar hon på hjälp. Hon vänder sig om, tittar bakåt. Mannen som sköt tar ett, kanske två steg bakåt som jag uppfattar. Vad menar du med bakåt? Ja, mot Sveavägen, mot trafiken så att säga, ut mot gatan. Och Lisbeth böjer sig väl ner vid sin man. Hon går ner i knästående eller sitter på huk, det törs jag inte svara på. Mannen går
tar ett par steg upp och tittar ner. Upp vad? Mot Kungsgatan. Tar ett par steg upp. Han så att säga rundar en bit. Ett, kanske två steg. Tittar ner på sitt offer. Var står han när han tittar ner? Ja, han rör sig hela tiden. Han har tagit ner handen, stoppat handen i fickan, tagit ut handen ur fickan och har den ut med sidan. Fortsätter. Förlåt. Stannar upp och går neråt. Var stannar det vill säga han? Norr. Var stannar han upp? Ja, ett par steg efter skottillfället. Han tar bara ett, två, max tre steg uppåt. Ja, var, du säger att han stannar upp. Jag är intresserad av att veta var. Ja, han vänder ju, va? Han går tillbaka sen norrut igen. Och så att säga rundar Olof Palmes ben. Och går sen upp. Han ligger ju, om jag inte minns fel, med huvudet nästintill in mot gränden. Va? Och sen försvinner mannen först gåendes, sedan något lunkande, joggande in i gränden. Jag frågade, stod den här mannen som sköt stilla vid något tillfälle innan han begav sig in i gränden? Han stannade ju upp och tittade ner på Lisbeth Palme när hon står, eller knäböjer. Var står han då? Då står han mitt för kroppen så att säga och tittar ner. Och var är det någonstans på gatan? Vid motplatsen förstås. Mm. Var har han ryggen någonstans då? Han har ryggen mot mig. Snett emot mig om jag inte minns det. Ja. Om jag går tillbaka lite när du säger att makarna Palme skildes åt så att Lisbeth Palme kom något framför. Den här rörelsen som mannen gjorde med vänstra handen, är du säker på att den kom efter det att makarna hade skildes åt? Ja. Det kan inte vara så att orsaken till att de skildes åt var att mannen la axeln på, eller han la armen på axeln på Olof Palme. Som jag uppfattade hade de redan så att säga skilt på sig när han lägger sin vänster hand på Palmes vänster axel. Någon fråga? Anders Kjellin. Har du någon uppfattning om den här gärningsmannens längd? Om du tänker på förhållandet till Olof Palme. Någonstans mellan 180-185 centimeter lång kanske. Ganska kraftig men inte någon direkt muskelbyggad typ, utan ska vi säga smidig men kraftig. Jörgen Andlund. Med anledning av att advokat Liljeros frågade dig om, så ska jag bara återkomma och tjata en gång till om den tidsrymd under vilken du kan ha sett den här mannen innan mordet. I ett förhör den 8 april 1986 på sidan 369 i den aktuella som rätt man kan ha sett. 116. Mitt på sidan där beskriver du att du sitter och väntar och säger, ja just det. Och jag väntade ju att de skulle komma med en gång så vi kunde sticka, för jag stod ju väldigt dumt. Men det var ju ingen trafik på den gatan och det var inte mycket trafik på Sveavägen heller. Susanne Larsson och Svenne, som heter Sven Rolfart, kliver in i bilen. Och då har jag sett en kille som står, observerat en kille som bredvid skyltfönstret vid den här butiken. När observerade du honom? Ja, ungefär i samma veva som de kliver in i bilen. Mm. Så då. Det var väl då jag började så att säga. Ja, det är svårt. Titta på honom så att säga. Mm. Men min minnesbild idag det är att han fanns där. Mm. När jag snurrade med bilen och stod med nosen mot Sveavägen. Men det är ju inte en minnesbild du hade då. Nej, det var ju som jag sa inledningsvis. Det har gått 3 år och 4 månader och en massa tidningsskriverier och pratat i tv och radio.
du har tagit del av tidningsskriverier och sånt som rör det här förstås, eftersom du har... Ja, det är ju vissa svårigheter att låta bli, va? Och sen har ju tidningarna en viss förmåga att söka en också. Ja, och sen har du talat med Thomas Gallner också. Sen har ju Thomas och jag haft långa och vilda diskussioner. Ja, ja, tack. Varsågod, advokat Ekman. Ja, minst om det var en eller flera av ditt sällskap som tog ut pengar på bankomaten. Alla tre klev ut, men som jag förstod det så... Jag tror att alla tre, jag vet med säkerhet att min fästmö och Susanne Larsson tog ut pengar. Din fästmö och Susanne Larsson? Ja, just det. Om sen Sven Erik Rolfart gjorde det eller inte, om han bara gick ut för att sträcka på benen, det törs jag inte svara på. Och det var så att säga för mig ganska ointressant. Vet du vem som var sist inne i bilen utav de här tre? Ja, det var min fest. Det var din fest. Ja, tack. Det var inte här. Det var en fråga med en fråga. Ja, det var att ligga rot. Jo. Jag fick inte riktigt klart för mig på vilken sida Lisbeth gick om Olof Palme när de kommer fram här vid kors. Hon går på högersidan mot gatan, så att säga. Mot gatan? Ja, som jag... Den minnesbilden har jag då. Ja, jag undrar lite här, för på sidan 370 så står det 8-10 rader nerifrån. Och det är bandupptagning här. Mm. Samma veva när man gått förbi mannen vid skyltfönstret så kommer det två personer, man och kvinna. Kvinnan går något framför mannen på insidan, så att säga. Gående upp mot Kungsgatan. Och så vidare. Då får man ju intrycket att om hon har gått på innersidan så har hon gått närmast husväggen. Ja, men den minnesbilden jag har idag, det är att hon gick på hans högra sida. Mm. Att hon rörde sig, så att säga, på höger sidan upp. Det... Men det är tydligen klart att du har sagt innersidan här, var det? Det är mycket möjligt. Jag har inte läst igenom vad jag har sagt, och den minnesbilden jag har haft när jag har talat med polisen, den är väl mer eller mindre borta. Jag kan inte svara på exakt hur jag har sagt. Ja, det här är ett förhör den 8 april 1986. Ja, det är möjligt. Jag var säkert där. Du hade tydligen en uppfattning vid den tiden, ja, då, att du gick på innersidan, närmast till husvägen. Kan det inte vara en missuppfattning? I och med att hon, när hon knäböjer så står hon på insidan. Inte på utsidan med ryggen mot mig, utan med ansiktet mot mig. Jag törs inte svara på det. Apropå det, förblir hon i samma ställning så att hon kommer att ha ansiktet vänt mot dig mest hela tiden som du gör de här iakttagelserna? När hon knäböjer? Ja. Vid sin man, då har hon ansiktet mot mig. Mot dig? Ja. Och står på insidan av sin man. Mot Dekorimans väg, så att säga. Gentemot Olof Palme. Ja, tack. Ja, tack. Jörgen Andrad. Kan du med innersidan eventuellt mena att Lisbeth Palme skulle ha gått på den sidan som var närmast dig? Som jag har förstått det hela så gick hon, som jag sa inledningsvis, på Olof Palmes högra sida. Ja, och det blir närmast dig då? Det blir närmast mig. Och det är därför du säger innersidan, så att säga. För dig blir ju yttersidan den andra sidan då. Ja, jo, det kan det vara. Det kan vara många orsaker. Det kan det vara. Rättens ordförande, du sa tidigare att du var säker på att Lisbeth Palme hade ögonkontakt med den här mannen. Är det riktigt uppfattat? Ja, ögonkontakt är väl lite mycket sagt, men det vill säga att de tittade varandra i ögonen. Men jag kan med säkerhet säga att hon tittade mannen i ansiktet och på honom. Var befann sig mannen när hon tittade honom i ansiktet? Första gången när hon stod upp och mördaren, så att säga... Ja, mördaren hade börjat gå upp mot Kungsgatan, eller om han hade vänt och så att säga skulle runda på den norra sidan om kroppen. Nej, det kan inte ha varit, för att då hade hon redan knäböjt. Utan det måste ha varit
Ja, det var innan Lisbeth knäböjde. Det var första gången. Då tittade de på varandra. Andra gången var när hon knäböjde. Hon tittar på sin man. Och mannen står och tittar ner. Och hon tittar upp på honom. Då är förhöret slut.